Varje enskilt barn i kommunen har samma rättigheter. Den här filmen handlar om de rättigheterna. Det mest kända dokumentet för barnets rättigheter är FN:s barnkonvention. Sverige har successivt anpassat lagar och förordningar för att leva upp till artiklarna i barnkonventionen. Den 1 januari 2020 kommer barnkonventionen i sin helhet bli svensk lag. 4 av artiklarna i barnkonventionen har blivit utnämnda till principer. De 4 tillsammans utgör en sorts kortversion av barnets rättigheter. Ett av målen för den här filmen är att du ska lära dig vad de här 4 principerna säger. Till hjälp för arbetet med barnets rättigheter finns föreningen Barnombudet i Uppsala län. Det är vi som gör den här filmen.